Okej, skriv som ett potensform, men innan vi börjar så skulle jag vilja skriva här först. Att när vi har exakt samma bas med olika exponenter och multiplicerar vi dem, då adderar vi deras exponent. Men om vi dividerar istället, då tar vi deras differens. Exponentens differenser. Differens. Det differenser. Okej, okay, så ska vi titta på A nu då. Vi har 2, det är samma bas. 8 minus 3. Så får vi 2 upphöjt till 5. Sen vi har B. Vi har 3 upphöjt till 3 plus 3, ser ni den? Samma bas. Exponenterna är 3. Så får vi 3 upphöjt till 6. C. Har vi 10 upphöjt till 7 minus 3. Så 7 minus 3 är division. Så 10 upphöjt till 4. Och sen tar vi den nästa C. Och D. Så har vi 10. Om det finns ingen som säger att det ska vara 1. Så har vi 1 där. Plus 2. Plus 5. Då är det 10 upphöjt till 8. 1 med 8 nollor om man säger så.